Ja, men jag är väldigt musikintresserad, så att när jag lagar mat så det varierar ganska mycket i vilken musik som spelas. Det kan vara allt ifrån Miles Davis, Chet Baker från jazz, men det kan också vara britpop från liksom era man var ung, man har energi, eller det kan vara Rage Against the Machine bara för att man är stressad och har bråttom eller måste liksom verkligen hugga i. Jag älskar ju musik. Jag gör ju massa egna spellistor och det är ju väldigt blandat. Det beror på vilket humör. Ska det preppas, då finns det ju en prepplista som man sätter på. Där kan ju vara allt från Helicopters till Viagra Boys. Sätter jag på någonting så är det ju... Ja, jag är äldre. Det blir Beatles eller Elvis. Eller ibland någon gammal 80-talet hårdrock. Vi har ju högtalare i köket och alla får spela sin musik. När det blir lite för mycket svensk hiphop, då brukar jag stänga av. Annars så går det mesta faktiskt. När jag får bestämma så är det oftast hård metal med arg sång. Det är den musiken som ger mig mest. En låt som jag tycker är fantastisk i att när man, om man lagar mat hemma en höstdag, man ska göra en gryta eller någonting annat, det är faktiskt The Doors, Riders on the Storm. En magisk pianointro med regn som sårlar, man häller upp ett glas rödvin och börjar dra igång matlagningen. Det är en väldigt härlig stund tycker jag.